Hallå, hallå, hej och hej och hjärtligt välkomna till Nordiska barnresor med mig, Hjalmar Nordén. Jag fick den här idén idag att jag skulle spela in lite nordiska barnresor för er, så att sprida tradition och kultur och sådant. Och med mig idag här har jag Alexander. Hej. Hej, hej. Som ska hjälpa mig att kompa på den här gitarren här. Kan du inte berätta lite om din gitarr? Ja, det här är en Yamaha som jag har spelat på i ett halvår ungefär. Mm. Som du köpte? Som jag köpte för att kunna spela in lite på och kunna använda på jobbet. Mm. Man kan stämma den så här ovanpå den. Exakt. Så den visar vilken bokstav som man brukar kalla det man ska träffa. Jag har förberett mig här genom att lägga bara min sån här i mitt vatten. Så. Och vi tänkte börja idag med den klassiska svenska Fader Abraham, som då finns faktiskt på norska och danska också. Mm. Och du kan Fader Abraham? På gitarr kan jag och sjunga lite grann. Så tänkte jag att jag ska sjunga och Alexander ska spela helt enkelt. Vi tänkte att vi spelar den ganska långsamt för att den ska komma fram hela. Faber andra hand. Okej, då från början, ja, precis. Faber andra hand, Faber andra hand, och fyra söner hade andra hand, och de båt i drack, och de drack åt, och sen gjorde de mycket saker, de plockade ut sig. Faber andra hand, Faber andra hand, han bodde i en båt, och Fader Abraham. Fast det låter ju inte så jättebra nu. Det är inte riktigt som den ska sjungas, tror jag. Det lät bra, tyckte jag, okay. När du spelade. Men det lät lite som att du sjöng den baklänges. Liksom. Jaha, började så att om man fel... Ska... Nej, jag vet inte, men om man vänder på liksom... Fällde... Ja, så det kanske... var inte... Ja. Ska vi inte pröva igen? Bara... Okej. Och se om du bara... Ja, vi får, kanske blev det får bak. Alltså, om vi vänder, om man vänder, vi vänder liksom på allt. Okej, vi får ett prov. Äger hand, vänster gjorde de så här. Nej, det var kanske inte heller så här. Öger hand. Fader Abraham. Ja, precis. Men det är ju händer och sen så fötter. Faber andra hand. Men du tror att du har den, eller? Mm, mm. Faber andra hand. Faber andra hand. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Faber andra hand. Faber andra hand. Han hade fyra söner i sitt hem. Och de satt där de satt. Och sen gick de ingenstans. De satt stilla och åt mat. Höger hand. Faber andra hand. Faber andra hand, han satt med sina vänner på ett tåg, och de åkte till Tokyo och tillbaka igen, och sen åt de havregröt vänster hand. Faber andra hand, Faber andra hand, han satt på blängde på en katt som dansade på gatan, och sen lyfte den på svansen och av höger fot. Faber andra hand, Faber andra hand, fyra katter fanns i hans hushåll, och de satt med nålar och tråd och sydde tunikor. Vänster fot, Faber andra hand, Faber andra hand, fyra tunikor, och de svälte, de var hungriga, och de drack varandras skägg. Det är en låt i alla fall. Mm. Jag kommer inte ihåg riktigt vad som hände efter foten. Nej. Vad hände efter foten? Först höger fot. Höger fot. Vänster fot. Fot. Huvudet. Huvudet. Eller? Ja. Ja. Är det något mer som jag ska veta? Som man kan tänka på, kanske. Alltså, efter huvudet. Nej, det fortsätter som vanligt. Mm. Det är väl huvudet och sen huvudet. Så är det väl hela kroppen. Hela kroppen, och då skakar man.
Ja, exakt, exakt. Sen så var ju du inne på lite andra spår, lite sidospår. Ja, han hade en dotter, farbröder hade en dotter. Och hon var beroende av illegala substanser. Mm. Det är inte med den sången faktiskt. Nej, precis, men det blir en helt annan. Det är en helt annan innebörd. En touch av matlagning. Absolut. Mm. Ja. Ska vi ta, va? Ska vi testa liksom den som huvudet? Vi prövar. Mm. Farbror Adrahad har fyra huvud. Han farbror Adrahad, och de nickade i takt. Och sen skakade de och sa nej, men de ville vara med och leka. Hela kroppen farbror Adrahad, han var sjuk i hela kroppen. De fick byta ut djurar och lever. Och sen gjorde han så här. Han blev frisk. Kommer efter. Sen så är det väl Shohei liksom som avslutar hela den här låten. Okej. Så 1, 2, 3. Shohei.